lördag den 14 april är det dags för högskoleprovet. Enligt statistiken har antalet personer som söker till högskoleprovet minskat sedan 2014. Nytt i Flämpan har kollat med studenterna på Södertörns högskola om de har gjort högskoleprovet. Nej, jag har aldrig gjort det. Ja, det har jag. Ja, en gång innan. Nej, det har jag inte gjort. Ja, en gång. Hur gick det? Inte så bra. Varför inte? Jag hade inte tränat. Jag gjorde det för att jag ville se vad jag kunde. Det gick bra. Jag fick 0,9. Och jag tyckte det var ganska bra. Med tanke på att jag inte fick så högt på mattedelen. Det gick bra för att vara någon som inte har pluggat inför det. Skulle du vilja göra högskoleprovet? Nej, det skulle jag faktiskt inte vilja göra. Varför då? Dels var det jättelänge sedan jag liksom pluggade alla ämnena och jag tror att jag skulle fejla stenhårt på matten. Så det är väl den som gör att jag inte vill göra högskoleprovet. Skulle du vilja göra det igen? Nej, det skulle jag inte känna något behov av. Nej, nu går jag på högskolan så nu är jag här. Nej, för att jag har tillräckligt med gymnasiebetyg. Mm. Ja, nu på lördag. Har du förberett dig på något sätt? Ja, det har jag. Jag har ju pluggat nu i 4 månader heltid för det. Och då har jag tagit hjälp av HB-guiden. Och det är en sån hemsida man köper medlemskap. Och där kan man träna på massa ord, ungefär 8000 ord. Och så är det ganska mycket matte och så. Och det är ju ganska skönt för man känner sig ganska förberedd.